Du tänker alltså gifta dig här? Ja, jag avslutar den lilla saken imorgon. Låt mig då säga dig. Det är någonting jag anser mig böra när vi nu är ensamma och ingen kan höra. Att jag personligen är dödskrämd för vad du tänker göra. Hur du än gör, hur du vill gömma dig, så är det djärvt av dig att ta en fru. Käre vän, för att du själv är en slagen man så väntar du att varje man ska bli bedragen. Nej, inte så. Sånt händer ju då och då och det är ingenting att grubbla på. Nej, jag menar mera så här att eftersom du har skämtat med så många andra äkta män så är du ganska utsatt, min hedervärde vän. För du vet mycket väl att ingen har gått fri för ditt giftsprutande gap. Jag menar, när det gäller äktenskap. För du är nu en gång så där att vart du går så sår du skvaller i dina spår. Men käre vän, lugna dig och säg istället, finns det en stad i Europa där äkta männen är så tåliga och fåniga som här? En samlar rikedomar som hans hustru skänker till, den vän som gör vad kära hustrun vill. En annan äkta man ser hustrun sin få smycken, nu tar vi ett par, tre stycken, men är lika nöjd och lycklig. Och säger sig med samma att hustrun samlar smycken och ger dem åt sin mamma. En flammar plötsligt upp och protesterar vad nu det ska tjäna till. En annan åter låter hustrun göra som hon vill. Och kommer där en älskare med blick i brand, han skakar hand. Tar artigt älskans hatt och önskar paret sig godnatt. Ja, överallt där det gifts finns det giftblommor att skatta. Varför skulle då inte jag som iakttagare ha rätt att skratta? Så dumma som de är. Men den som skrattar bäst får ofta höra andra skratta mest. Ser du, vart jag går ser jag folk som förtalar och strör salt i sår. Men vad jag än hör och vad jag än vet kan ingen säga att jag har utnyttjat en hemlighet. Jag håller mig till mitt. Ja, det är väl sant att jag ibland kan finna någon för tolerant. Men jag håller tyst. Jag föredrar att väja. Om det man inte tycker om ska man ingenting säga. Och därför hoppas jag att det blev lagt i dagen. Ja, jag menar, om jag en dag blev bedragen och min löjlighetskalk blev fylld så där till randen, så hoppas jag att om de ler bakom handen. Ja, kanske några till och med inte skulle bli så skadeglada utan mera tycka att det var riktigt skada. Men med dig, min vän, är det helt annorlunda. Du får helt enkelt inte blunda för den rent djävulska risk du tar om du tar en hustru. Du har spytt din galla på alla bedragna, på alla. Och händer det så bara en enda tråkig sak så ska de hänga som byrackor i din bak. För männen här i stan har ont i sinnet. Så håll dig du från äktenskap och håll dig i skinnet. Käre vän, vad du anstränger dig, så där får bara du tala till mig. Jag känner alla knep, jag vet hur kvinnor tas. Vill en kvinna fånga mig förutser jag varje fras. Och för att inte luras har jag kallt och logiskt föranstaltat allt. Jag har valt mig en flicka så oskuldsfull och frisk att jag inte kan löpa någon risk. Alltså dum? Ja, dum. För den är inte dum som gifter sig med någon som är dum. Din hustru är nog bra, men hon är inte dum. Är man lite dum så äktar man en klok. Jag vet det finns kvinnor som läser bok på bok, men det går alltid rykten om dem. Det vet de tar emot. De springer runt i cirklar, författar deviser på vers och prosa. Uppskattar markiser och skönandar. Och äkta mannen, vem är han? Sin makas make. Helgonet som kan försakas. Nej, sånt där är ingenting för mig. Dessa lärda kvinnor som tror att de är männens landsmaninnor. Nej, jag vill inte vara betjänt. Jag vill ha dumt och rent och vänt och stumt. Kort sagt en flicka ung och frisk och fräsch och morgonny som bara älskar mig. Och som kan sy. Du menar helt enkelt... Ja, ingen drömmerska, en sömmerska. En riktig dummer-Lisa. Ja, jag föredrar den jag kan prisa. För att vara mig trogen och alltid stå mig bi framför den som är känd för sin skönhet och sin enorma esprit. Och den intelligenta kvinnan får... Vänta, jag har själva dygden på lut. Det kan hända att hon ser vacker ut. Men hur kan en flicka som är, ja förlåt mig, dum, någonsin kunna ha ett hum om vad ärlighet innebär?
Är det inte egentligen svårt att vara kär i en flicka som är enfaldig som ett djur? Jag tror snarast så här att om en begåvad kvinna bedrar en så vet hon vad hon gör. Eller hur? Medan en enfaldig kvinna kan falla för första bästa invit och bara springa runt och älska hit och dit. Jag ska säga dig att du rimmar på hit. Jag säger dig, jag vill ha en som är dum och försök inte rubba mig en enda tum. Jag har fattat mitt beslut, jag står här. Som en stod. Ja, jag ska hålla trut. Var och en sin metod. Den regel som passar en viss person i allt, som i valet av hustru, är god. Du förstår, jag är ju tillräckligt rik och oberoende för att välja mig en fattig fru som är så att säga inneboende och som är mig trogen i allt och också mina pengar för att inte lockas i andra sängar. Hon var bara 4 år när jag upptäckte henne och blev betagen. Det var någonting överdragen av skimrande ängel och jag föll för detta barn. Föll. Som en stjärna. Hennes mamma var fattig, jag bad att få överta henne, det fick jag gärna. Jag satte henne i ett enkelt kloster och hade ingenting emot att de försökte förvandla henne till en ren idiot. Ren idiot? Ren idiot. Och Krysald, detta lyckades bättre än jag kan säga. Den kvinna som föddes i detta kloster är verkligen värd att äga. När jag ser på henne liksom tar in henne, så finns det ingenting jag hellre vill än att få just henne till fru. Men det är på tiden att du får se henne nu. Ett par ögon ser inte lika bra som 2. Och som du, Krysald, väl känner så är det alltid ett spring av yngre vänner i mitt hus. Så jag gav henne det här lilla huset till hem. Du ser, jag har varit listig. Jag tror jag lurat dem. Och för att hålla flärd och flams från huset har jag skaffat henne tjänare som bildligt och bokstavligt talat släcker ljuset. Nu undrar du kanske varför jag berättar allt det här. För att visa dig hur förutseende jag är. Du är min vän Krysald, nu ska du vara snäll och komma och äta hos oss ikväll och se för dig själv. Och förstå mitt tal att jag inte kunde göra ett bättre val. Det är självklart att jag kommer. Ja, och när ni talat lite med varann ska du förstå hur oskuldsfull, hur sann. Dina ord har fått mig att förstå att hon är allt det man kan önska sig att få. Och ändå är hon ändå mer än så. När jag tänker på allt hon bett mig förklara som hon inte kan fatta kan jag inte låta bli, Krysald, att skratta. Häromdagen till exempel. Då kommer hon till mig och jag ser av hennes min att det är någonting hon vill mig. Och så frågar hon, håll dig för skratt nu, när du får höra att om det är sant att flickor föder barn genom örat. Ja, det var ju lustigt. Men herr Arnold... Ja, just det, så ska du titulera mig från och med idag. Ja, Arnold. Herr Arnold. Jag vet. Men ditt nya namn, herr av Stubbe, jag vägrar att uttala det. Vad i herrans eviga himmel kom dig att vid 62 års ålder låta döpa om dig och till herr av Stubbe? Det har förvånat mig, Arnolf, att du har lånat dig till sådant adelsfjant. Det är inte värdigt. Har du hånat färdigt? Herr av Stubbe klingar högre än Arnolf, inte sant? Och det är gammalt sed att ta namn efter sin gård. Men varför ge ett taget namn din ära och din vård och inte hålla dig till det du fått av dina fäder? Vet du, klokt folk ler åt så förljugna seder. Ett grevligt namn, ett aristokratiskt hus. En sån idé, det är inte mera värt än en prissnus. Det ena som det andra. Rucklet där du bor är lika mörket som ditt nya namn, min bror. Ja, tänka sig vad somliga kan ställa till det, men antingen du vill eller inte vill det så är mitt namn av Stubbe. Det namnet är min ära. Då så. Mitt samvete till edling nudig dubbe. Med min mun skall du evigt heta herr av Stubbe. Adjö! Nu ska jag gå till min blivande maka och glädja hennes själ med att jag har kommit tillbaka. Adjö då.
Hans vansinnessymptom är svåra att beskriva. Tänka sig vad somliga är konservativa. Ska vinden rubba deras åsikt måste det vara rent helvetes blåsikt. Hallå, hallå! Vem där? Vem där? Han själv, om ni behagar. Vad de ska bli glada åt att se mig efter 10 trista dagar. Vem är det? Han själv! Ja, men spring och öppna då! Gå själv! Jag säger bara att den som inte öppnar den får bröd och vatten och äta sig i 4 långa dagar. Jag går, jag rusar, går! Var kvar du bara far! En stängd dörr, den bör öppnas av en karl! God dag! God dag! Tänk och vad Om jag henne inte hade skyddat mig så förbannat, du ska få se på annat! Håll som nattran bägge två och svara mig istället på hur har jag varit under min bortovaro bra? Jo, Tala ur skägget. ja. Du talar lugnt till mig med mössan på. Nej, ja, visst ja. Nu då? Så. Åh, herregud. Georgette, har Agnes längtat ihjäl sig efter mig medan jag var borta? Nej då. Va? Jag menar jo. Nej då, vad ska jag tro? Fatta det kort. Ledsen, det förstås. Varför förstås? Hon har haft uterist här med bara oss. Och varje gång man hört ett skri från en häst eller en åsna, hon trodde det var ni. Där är hon. Det lilla pyret. Och i lilla handen hembestyret, Agnes. Jag är så glad att vi ses. Jag kan undra hur du mår. Tack bra. Och jag mår också bra. Hon är för näpen där hon står. Så, du mår då? Ja, fast det är ju ett förskräckligt loppår i år. Snart får lilla Agnes hjälp att jaga dem. Det ska bli härligt. Åh, så bra svarat. Så. För det är rent förfärligt. Vad är det, vad är det, vad är det? Vad kan det vara? Rosett för mina flätor. Och nattskjortan och nattmössan är också klara. De ligger på min bädd. Bädd. Gå upp till dig, var inte rädd, jag kommer snart. Då ska vi hitta på någon liten överraskning. Eller 2. Och ni, vår nya tidshjältinnor, ni som i hänryck svammel stimmar om känslans jämlikhet för kvinnor. Allt är i guld som glimmar. Vad väger all lysande debatt om både ditt och datt? Har den en enda chans mot denna oskuldsfulla ignorans? Vem är det? Nej. Men likheten är stor, det måste jag medge. Säg, inte är det ord. Herrar! Orra! Nej, i sådan obeskrivlig glädje. Sen är det du i stan. Sen 9 dagar! Åh, fan. Och jag sökte hemma hos er förgäves. Jag var på land. Men säg mig, kan det vara det Norras? Jag hjälpte med hans läxor när han var så stor som så. Ni ser barnen växa. Men säg, hur mår din far och Ronte, min käre gamle vän? Det var så länge sedan och inga brev emellan oss. Så kan det bli. Min far är lika pigg som ni. Och här har Rolf har ett brev från honom till er. Han är för övrigt på väg hit av något för mig okänt skäl. En man, ni kanske känner honom väl, för han lär vara här från trakten, reser med honom hit. Vad då för en man? Ja, han heter Henrik och lär höra till de nyrika.
Han har varit 14 år i, vad är det heter? Amerika. Okänd. Okänd för mig, men låt mig anmärka, det heter Amerika. I varje fall talar min far om honom som om jag visste vem det var. De är på väg hit tillsammans i någon viktig affär, men han vill inte säga i brevet vad det är. Vad det ska bli roligt att se honom igen. Till en vän ska man skriva precis som till en vän. Rättframhet i ord och ton. Ja, han säger ingenting om det, men det är klart att mina tillgångar står till hans sons disposition. Jag brukar ta en man på ordet. Jag behöver 100 pistoler. Åh, varsågod, pengarna på bordet. Jag hade dem på mig. Behåll börsen. No. Jag sa att inga fraser kunde nå mig. Säg mig istället, hur finner du vår lilla stad? Fullt med folk. Vackra hus. Och nöjeslivet. Va? Som ett ljuvligt rus. Chacun a ses plaisir. Och sådana som man kallar libertiner kan här i staden finna ovanligt läckra viner. För kvinnor, det finns det här av alla de slag och låter sig lätteligen förföras. Och de äkta männen låter det göras. Jag betraktar gärna så där på avstånd komedin. Men kanske du redan vunnit din första seger, va? Druckit ditt första krus vin. Med den figur du äger borde du vara en skräck för alla äkta män. Jag kan inte dölja det så här för en vän. Det har verkligen hänt med ett litet äventyr som gjort mig alldeles yr. En liten kärleksaffär att skriva upp i sin lilla anteckningsbok. Är det inte klokt? Det är en hemlighet. Jag vet. Kommer saken ut här allsammans till helt enkelt slut. Jag ska säga som det är. Jag har fattat tycke för en flicka. Och mer än så. Jag är kär! Ja, ni behöver inte tro det om ni inte vill, men det är mitt livs person. Och jag ligger långt ifrån illa till. Och vem är föremålet för din ömma låga, om man får fråga? Ska jag våga säga er det? Hon bor i det där huset som sover så gott i morgonljuset. Det är en enkel flicka, för hon har hållits utanför världen och allt. Av en elak gammal gubbe som spekulerar kallt i att gifta sig med henne. Enkel alltså. Men i all sin enkelhet så full av liv och behag. Att alla måste falla. Ja, det gör åtminstone jag. Men ni måste väl någon gång ha sett detta lilla fynd på kärlekshimlen. Hon heter Agnes. Jag kvävs. Och vad den där herrn beträffar, här av gubbe eller stubb, jag minns inte riktigt vad han heter, så måste han totalt sakna vett. Han lär vara rik, men en petimeter. Löjlig, säger man. Massor av griller. Känner ni honom möjligen? Det var ett piller. Men ni säger ingenting. Det är en dåre, inte sant? Vad sa ni för något? Ni säger ingenting. Då har ni svarat ja. Det är en gammal tant. Vad var inte sant? Ja. Ni sa ingenting, så jag vet nog vad ni sa. Men ser ni, Agnes. Hon är så pikant. Att det är en skam att hon ska tillhöra en sån där gammal tant. Jag vill ha henne, förstår ni. Och jag skall också ha henne. Och jag vet hon väntar bara på att jag ska ta henne. Och tack vare pengarna som ni er givmildhet gav mig ska jag nog lyckas göra mitt ljuvliga kap. Trots hans ondska, svartsjuka galenskap. För ser ni, pengar är pengar. Och pengar, gunås, pengar är nyckeln till alla lås. I kärlek som i krig, allting kan fås för pengar. Ja, med pengar kan man smörja själva kyrktuppens krås. Med pengar besås och öppnar sig och grönskar paradisets ängar. Ja, pengar! Och det ser ut som ni skulle förgås. För fan, tycker ni inte om min plan? Ni behöver inte svara. Jag har tröttat ut er, så nu går jag. Men kommer tillbaka i natt och erövrar min nätta lilla skatt. Men en sak bara, var nu diskret och avslöja inte min ljuva hemlighet. Är ju rena mar. Och framförallt, inte ett ord till min far, han kan bli ond. Har någonsin en människa fått genomgå detta att stå som ett fån och låta honom berätta ett sånt bottenlöst elände som fjant komma till mig, en sån komediant, och anförtro mig deras intriger och spel? Jaha! Nu fick man veta vad hon är för en juvel.
Jag måste ta reda på hur långt han kan ha gått och hur... Åh herregud, hur långt det hela kan ha nått. Inte så långt väl, det kan jag aldrig tro. Men det är bara vissheten som kan ge mig ro. Måste vinna tid. Måste ju vinna. Men ibland söker människan efter mer än hon egentligen vill finna. Horace! Hallå? Horace! Hallå? På sätt och vis var det tur att jag inte hann honom. Han skulle ha upptäckt hur sorgsen jag blev över vad jag fick höra. Sånt syns i hans ögon. Det brukar det göra. Men jag är inte den som lämnar fältet fritt för ungtuppar som han. För mitt är mitt. Jag ska på min heder och ära bryta allt emellan dem. Bara jag fått veta hur nära de har kommit varann. Att sådana spolingar ska få tränga sig fram på andras ägor. Förbannade resa, förbannade skam. Hallå, hallå! Herre, den här gången är vi här. Håll käft! Kom hit! Kom hit och så raska på! Han gör mig riktigt rädd med sin ton. Är det så ni två, mina utsökta tjänstegjord? Är det så ni två bevakar mitt hus? Tror att han är katt och att jag är en mus? Jag tror han har blivit biten av en galen hund. Han är så ond, jag har aldrig sett på Ond! maken. Jag är så jävla arg att jag kunde klä av mig naken! Här har ni sett en ung man gå ut och in i mitt hus och bara sett på. Försök inte smita, åh nej, åh nej! Här på fläcken förklara för mig först en, still! Och så den andra, plats! Stilla! Som döden! Förklara för oss andra, jag menar för mig, hur ni, min dyra skatsbevakare, min älsklings död, har kunnat låta en ung man... Jag är död. Jag är dödare än han. Jag är dödast, ja. Jag måste gå ut och gå ett litet slag. Tänka sig att han som var så snäll som liten har kunnat bli en sån. Ska jag hämta hit den? Hämta henne! Stopp! Hon bara veta någonting än och deras skvaller skulle röja sanningen om allt mitt hjärtas bitterhet. Ni sitter där ni två, så! Jag är snart tillbaka. Herregud, han såg ut i syna. Såg du ögonen och de rynkade ögonbrynen? Han ingav mig en rädsla utan gräns. Ja, sånt där känns det. Georgette, sånt där känns du. Men vad i helsike? Ja, förlåt. Har Karl för skäl att låta bevakan ge så väl att ingen ens får se henne? Det är svartsjukans rätte, Georgette. Och svartsjukans fel. Ja, men varför gör han egentligen så där? För att han är svartsjuk, förstås. För att han är kär. Ser du, Georgette, svartsjukan. Ser du? Den är lite grann som ruset. Man springer bara runt i huset. Förstår du? Det är på sätt och vis, förstår du, ungefär som när du har kokat din soppa och just ska ta till skeden. Tänk, det kom en hungrig fan och bara svalde ner den. Förstår du? Skeden, ner den. Förstår du? Svartsjukan. Jajamän! Ja. Så är den. Och kvinnan är helt enkelt soppan för mannen. Och så sätter sig mannen till bords för att äta. Och då får han plötsligt se grannen doppa fingret i hans soppa. Förstår, han blir förbannad. Ja, det blir inte alla.
Somliga män tycker om att se sin fru gå ut med den och den. Ja, det beror på hur mycket man älskar soppan, min vän. Och där kommer han igen. Ja, du ser rätt, Georgette. Där kommer kärlekspjäsen. En grekisk filosof, vad hette han nu? Låt mig se, no. I varje fall lärde han kejsare Det var någon kejsare att när man är upptänd av vrede ska man läsa sitt ABC. ABC, jag gjorde det. Har man gjort det tillräckligt ofta och fort har man inte gjort det, man inte gjort. Det har jag inte gjort. Istället har jag bjudit Agnes ut att promenera för att under samtalets gång få veta lite mera om vad som hänt och inte hänt. Agnes! Agnes, lilla, har du känt så skönt det är i luften? Ja. Sånt väder. Ja. Så friskt. Vad har hänt sen sist? Min lilla katt har dött. Åh, så sött. Jag menar så dött. Men det är sant och visst att vi alla en vacker dag ska dö. Både katter, blommor och du och jag. Har det regnat mycket medan jag var borta? Inte ett dugg. Har du haft det tråkigt? Jag har aldrig tråkigt. Mina dagar är alltid korta. Vad har du gjort medan jag var borta? 6 skjortor, 6 liv. Sitt. Agnes, lilla. Vet du, världen har ett egendomligt sätt att smutskasta allt som är rent och rätt. Några grannar har sagt mig att en okänd ung man sprang in och ut här i huset. Så ofta han medan jag var borta. Och att du tyckte om att han kom. Ja, sånt där skvaller. Ja, det är inte så viktigt. Nej, Agnes, lilla, det kan aldrig vara riktigt. Jag slog vad. Slog ni vad? Oj, oj, oj. Då förlorar ni allt bra. Att en ung man kom. Precis varenda dag. Hennes uppriktighet bevisar hennes oskuld, tror jag. Agnes, lilla, du vet, jag har förbjudit dig att tala med män. Ja, men om ni sett den, då hade ni då börjat tala precis som jag. Men, berätta nu, Agnes, i korta drag. Ja, det är svårt som det är och det är inte lätt att berätta en gång. Det var så att jag satt och sydde på min balkong då jag plötsligt fick se en ung man som gick förbi den muren där. Och när han såg min blick så stannade han och bugade sig för mig, så där som man gör när man är man. Och jag kunde inte annat än niga, fast bara lite grann. Han sa ingenting, bara såg, och så plötsligt så bugade han sig igen. Och jag neg. Och sen bugade han sig igen för 3:e gången. Och jag neg till en gång till där uppe på balkongen. Så försvann han ett tag. Och så kom han tillbaka. Och bara teg och buga och buga och buga. Och neg gjorde jag. Och hade det inte blivit mörkan dag, då hade vi väl nigit och bugat än. För mot den som är artig, mot den måste man alltid vara utmärkt artig igen. Nästa dag så knackar det på porten.
Där stod en gammal tant. Hon tog ner mig hit och sa här: min fröken, det är visst och sant att Gud gjort er behaglig och god. Må ni förbli det, men akta er för högmod. Det ligger något fult i det. Hur så, sa jag. Hur så, sa hon. Min fröken gör bättring, gör bot. Ni har krossat ett hjärta under er fot. För er ett hjärta flämtar, för er ett hjärta lider. Fast det hoppas ju förstås på bättre tider. Satans mara. Vad då, sa jag. Krossat. Ja, krossat, svarade hon. Men samtidigt förlossat. Hjärtat på den man ni neg för igår. Ja, men snälla tant, sa jag. Då får jag be om ursäkt. Kanske att jag tappade något på hon. Fast jag inte märkte det. Nej, långt ifrån, skrek gumman. Han miste sitt hjärta i samma stund han fick ur era vackra ögon. Så säger han en blick. Åh herregud, sa jag. Ni kan väl förstå att mina ögon blev runda. Kan blickar göra sånt, sa jag, då ska jag alltid blunda. Ja, gör ni det, sa gumman. Ty i era ögon finns ett gift som snabbt kan lägga alla män under en enda grift. Den stackaren lider som ett djur. Och det var väl snällt av henne, eller hur, att tala om det. Så att jag kunde fråga vad jag skulle göra för honom. Min fröken, låt honom träffa er, annars så dör han. En blick ur era ögon är den enda boten. Ja, låt den komma hit av den idioten, sa jag. Och sen, var inte det bra? Sen så lät jag till att säga honom att han får komma så ofta som han vill. Giftblanderska, fördömda häxa, en dag ska helvetet ge dig en läxa. Ja, och så kom han då. Och så fick han se mig i ögonen. Och rätt som det var så var han alldeles bra från sitt onda igen. Men det var väl bra. Han lände rätt. Ni inte minst skulle ha handlat på precis samma sätt. Ja, men jag kunde väl inte låta honom ligga där på sin dödsbädd och stöna. Jag som inte ens kan se på när de nackar en hena. Hon är så oskyldig så. Om någon ska anklagas så är det jag själv som reste bort och lät henne jagas av fräcka sällar och lät utlämna hennes renhet åt usla förförares gemenhet. Men jag fruktar att den uslingen tänker grumla. Ni låter precis som en humla. Men inte har väl jag gjort något orätt? Nej, Agnes inte än, men Agnes lilla försök berätta lite mer. Hur var det nu då med hans besök? Åh, snälla ni. Så fort han fick se mig så blev han alldeles frisk. Och alla presenter han brukar ge mig. Ett vackert skrin, en ring. Och till Alain och Georgette. Ni skulle bara ha sett alla pengar och vänliga vinkar som han har gett. Så skulle ni bli precis lika tacksam som vi. När ni var ensamma då lät han väl bli? Lätt bli? Lät bli? Inte lät han bli att viska i mitt öra ord som var ljuvligheters ljuvlighet att höra. Och ni har väl också känt någon gång hur sånt känns. Hur mjuka kärleksord det är. Och hur de liksom smyger sig kring en. Och man blir trygg och lycklig som fågeln med huvudet under vingen. Det här förhöret, jag förstår inte varför jag gör det. Det gör mig så outsägligt illa. Och ändå kan jag inte stilla min förbannade nyfikenhet. Agnes lilla, utom det som du berättat och som jag alltså vet gjorde han inget annat. Jo, mycket annat. Han log, han grät och han log. Och så tog han mina händer och så kysste han dem. Var det inget annat han tog? Agnes, inget annat?
Mitt hjärta har stannat. Jo, han tog... Vadå? Han tog min... Tog, säg vad han tog. Han tog min... Säg ut. Nej, men ni låter ju ont Nej. på mig. Men ni får ju i alla fall reda på det till slut. Jo, han... Nej, jag säger det inte. Jo! Nej! Jo! Ja, men ni får lova att ni inte blir ont på mig. På min heder och ära. Han tog min... Ni är ond. Nej! Jo, det är ni. Nej, säg vad han tog. Någonting dyrbart och värdefullt av mig. Det här är rena helvetet. Säg vad han tog. Jo, han tog min lilla bandrosett. Den som jag har när vi ska ut och gå. Vad ler ni åt? Åt ingenting. Men jag faktiskt ler. Men Agnes lilla, nu vill jag veta om det var något mer än de där heta kyssarna på händerna. Finns det mer? Finns det mer man kan göra? Nej. Men jag vill veta om mot sin kärlekssjuka han sökte någon annan slags bot. Han var så sjuk. Så hade han bett om något kallt om pannan. Och det hade jag gett honom 1000-falt. Jag skulle ha gett honom allt. Gud, nu måste du klara mig, Gud, som du gjort intill nu. Och jag måste försvara mig. Agnes, din oskuld. Det är inget fel på den, men att den finns kvar beror på nåden. Han vill bara jaga dig och ta vad du har. Jo, och så bara bedraga dig. Nej, vet ni, för att han har sagt mig minst 100 gånger Du ska att... inte lyssna på hans falska sånger. Men lär dig det. Att såna där som delar ut skrin, de krossar ett hjärta lika lätt som ett glas vin. De kysser på hand. Jaha, jo, de är nog alerta män. De krossar ett glas lika lätt som ett hjärta. Det är synd. Synd. Dödlig synd. Så synd. Varför det? För det som det är. Varför det? Gud i himlen har deklarerat över allt som är kärlek finns något depraverat. Ja, men varför tar inte Gud det lite lugnt? Det finns ju någonting i det här som är vackert och ungt. Jo, någonting som aldrig kan vara fult eller rått. Jag har inte förstått det förr, förstår ni. Men nu har jag förstått. Ja, jo, det är klart det finns ord som är ljuva och smekningar så berusande som en druva. Men man måste vara gift. Det är bara det. För då förvandlas synden till ärbarhet. Så det är inte synd om man är gift? Nej. Kan inte jag få gifta mig då? Du, lilla du. Jag har kommit tillbaka. Inte minst för att göra dig till liten fru. Ni menar att vi två... Ja. Jag börjar nästan stamma. Ni menar att vi två... Detsamma. Ja. Åh, tack. Ja, Och jag ska kyssa er. Och jag ska krama er. Vet du inte vad jag ska, Agnes lilla? Men det är väl sant, ni står inte och försöker lura mig. Nej. Och när ska det ske? Ikväll. Nej, ikväll. Du skrattar. Av lycka. Agnes, du fattar omöjligt min lycka, Agnes. Tänk att få trycka honom i sina armar. Tänk att få gifta sig med... Med vem? Med Ho. Oho. Agnes, min vän, när det gäller val av make är din snabbhet katastrofal. Med ho. Det kommer aldrig i livet på fråga. Med med honom. Du skulle bara våga. Den ska du omedelbart ge på båten. Jag tål inte gråt, så stoppa gråten. Jag ska själv se till när du säger åt den att gå. För först då ska det bli förlåten av mig. Ja, men han är ju så vacker ju. Vilket språk kom för nu. Jag har inte hjärta och han skulle bli stum. Gå på ditt rum. Jag vet nog var skon klämmer. Ni vill väl i alla fall inte... Gå på ditt rum. Jag är herre. Jag talar.
det jag som bestämmer! Tack, mina kära vänner. Ni har gjort på pricken som jag sa. Sånt läder ska sån smörja ha. Ja, där fick förföraren stå som en tok. Ja, så är det. Att kämpa mot en som är redig och klok som jag. Yes. Din oskuld blev nästan förförd. Hade det inte varit för mig vore den säkerligen förstörd. Dessa skurkar i sina charmanta kostymer, klädda i muff, kan tänka fattas bara plymer. Ja, med tänder som är vita, tankar som är svarta, ord som är som mjuka. Jo, de ser nog vackra ut, men är moraliskt sjuka. Är i själva verket själva Satan som spottar på flickors ärbarhet. Pui! Som man spottar på gatan. De kastar ärbarheten mellan sig som en boll. Tackar du mig, din skapare, att du kom undan med äran i behåll. Och den där blicken du gav en när du kastade åt den stenen. Du ser aldrig mera av en. Såg ni hur han tog till benen? Alldeles likblek. Där igen här. Vilket allt bevisar och gör det klart att vårt bröllop anges bör ske snart. Först ska jag bara ge dig ställt fram en fåtölja. Några små äktenskapsråd anges som du bör följa. Varsågod här. Georgette, om jag någonsin mer får höra... Stanna sen, vi har ingenting att dölja. Om den där här som bara låtsas vara fin. Om han någonsin slipper in här så ska jag aldrig mera dricka vin. Och förresten, den där inbilska sprätten, han gav mig en guldpeng i dricks. Sätt fart på era ben nu. Vi ska ordna allt för bröllopsupén ju. Hämta notarien, han bor där bredvid. Vigselbeviset bör bli klart i tid. Agnes lilla, inte pyssla. Inte pyssla, komma. Ställ sig där. Ställ sig där. Vänd lite på ansiktet. Blicken. Här. Lyssna noga nu. Lägg varje ord på hjärtat. 1. Jag har dig mycket kär. 2. Vilket inte hindrar att du varje dag bör tacka Gud för att ha gett dig en herreman som jag. Du kommer från samhällets botten, du från ingenting. Du obetydliga har fått den, eller ska få, av en man som jag och som få. En vigselring. Du har bara ett litet glid du, i en liten by bland andra skitiga glin. Nu stiger du upp, Agnes. Upp. I bourgeoisien. Du blir ny. Och du får äran av den mannens lust och famn som kunde ha gett sitt höga efternamn av Stubbe till tjogtals hedervärda döttrar. Av tjogtals hedervärda män. Men som föredrog dig, lilla Agnes. Känn hedern, känn äran, känn. Försök att städse motsvara den. Äktenskapet, lilla Agnes, det är inget skämt. Nej, av kvinnan kräver det allt och jämt. Det är ingen lekstuga det är inte för flickor som vill nojsa och ha roligt. Nej. Av kvinnan kräver det något rent otroligt. Ditt kön är bara till för att lyda och tjäna. Det har inte rätt att röra en fena. En man är allt. Och har han befallt, jaha, så blir det så. Som han har befallt. Han har rätt. Det finns inte 2 kön egentligen, lilla Agnes. Det finns bara ett. Så är det, Agnes. Så. Det andra könet, det finns liksom bara ändå. Och om en soldat enligt soldatinstruktionen är skyldig att följa sin korpral om så rätt in i kanonen.
Tjänaren sin husbonde, barnet sin far, så edan ges dessvärre bara larv och kryperi. Mot de plikter du har, mot din herre och kar. Din mästare och herre. Ser han på dig strängt, så här. Då ska du sänka blicken. Ska vi se om hon har sänkt. Ja. Om han bevärdigar dig med en mjuk och vänlig blick, så. Då ska du se på honom ömt. Så. Ja, hon lär sig nog. Sånt där förstår inte kvinnor nu för tiden. De vet mindre om plikt än om sabbet och siden. Du ska hålla dig till 1, mig 2, det rätta och akta dig för att bli som de här koketta damerna som smyger som rykten kring stan. Akta dig för att bli likadan. Bete dig väl, bete dig. Annars är det min plikt, så du, att överge dig. Hedern han ges. Hedern, den är så skör så fin som glas. Tappar du den i golvet, pang, pang. Då går den i kras. Med heder och ära är det viktigt att hålla varligt och bära försiktigt. Och djävulen själv har en glödhet ung där han steker otrogna hustrur. Ja, lugna, lugna. Ja, jag förstår att det där var inte roligt att höra. Men säga det, så du. Säga det måste jag göra. Och om du sätter in hela din kraft och vilja på att följa dessa lagar och inte bli som de här, som jagar och tar män som de behagar, så ska din själ bli så ren, så vit som en lilja. Men om du tappar din äras sköra skål, pang igen. Pang och pang, då blir den så svart som kol. Och ingen tycker om dig. Ingen vill ha dig, utom djävulen själv. Se, nu kommer han att ta dig. Låt dig lida alla helvetets kval. Ja, men sluta hicka. Det var ju bara moral, min lilla flicka. Upp och nik för mig som man gör i kyrkan. Agnes, lilla, det gör mig ledsen när du gråter. Agnes, när man går i kloster så vet du själv, man bör kunna sitt pater noster så man kan avge sina löften och visa sin dyrkan. Likadant med äktenskapet. Här i min ficka här har jag här en liten skrift om hur en flicka bör uppföra sig när hon är gift. Jag vet inte vem som skrivit den här skriften, men den är bra. Mycket bra. Egentligen den enda läsning du behöver ha. Så torka din lilla näsa nu, så ska vi se sen. Om du kan läsa. Fräs. Så ja. Sätt dig sen. Och läs. Yes. Äktenskapsregler eller hustrus plikter och dagliga övningar. Ja. Första budet. Den hustru som gifter sig med en man bör veta noga, trots modets banja, att hon inte tillhör någon alls förutom sin man. Ja. Vidare nästa tycker jag nästan är den bästa. Vidare hon ej vidkännes andra skönhetskrav än det som ställs av mannen hennes. Tycker han hon ser hårig ut som henne. Hårig. Härlig. Tycker han hon ser härlig ut som henne håller av och intet har att
andra. Vad gör det då att andra tycker hon ser förfärlig ut? Ja, så duktigt läst. Ja, så ska det låta. Hon läser så man kan gråta. Inget smink och ej parfym, ögonen slå ned. Det bör vara hustrus kutym och sed. Sluten... Kutym. Kutym. Kutym! Kutym! Sluten sen som vigselringen, behagande sin man med att behaga ingen. Med ögonen nedslagna skåda ner på mannens skor. Det vill himmelen råda varje maka och var mor, för är kvinnans lycka liten, hemmets lycka blir så stor. Tråkigt bör var hustru hava och sen ful förbliva. Hon bör icke kunna stava, ännu mindre skriva. Allt som skrives ut i huset, allt som sägas bör till grannen, sägas och skrivas bör av mannen. Ja. Fortsätt nu att recitera och så småningom ska jag förklara vad det hela rör sig om. Jag hämtar notarien, det går snabbt. Knappt har jag gått, så är jag här igen. Läs noga på. Läs alla 10 bud, min vän. Och kommer notarien, så låt honom vänta, jag är snart tillbaka. Inga tankar, inga nycker, tycka just som mannen tycker. Ingen list och inga ränker, tänka bäst som mannen tänker. Aldrig kunde jag finna mig en bättre maka. Hon gör exakt som jag ber. Jag formar henne som ett ler. Det kallar jag makt. Ja, det är visserligen sant att det hände vissa saker medan jag var borta, men kära någon, det var ju bara hennes oskuld. Som ett kort ögonblick kom till korta. Det bästa med, som Krysald sa, en dummer-Lisa, det är att henne kan man undervisa. Har hon gjort något dumt så står hon där bara knoppen och förlägen. Och det är en smal sak att bara lyfta henne in på den smala vägen. Men intelligent madame är det en helt annan sak. Henne gör man inte spak, tvärtom. Hon tror sig kunna handla hur fan hon vill, för hon kan utan blyg förvandla dygd till synd och synd till dygd. Du tror att du har avslöjat henne. Jaha, ja. Så börjar hon förklara. Ja, låt henne. Du tror att du har henne, men aldrig i livet att du kommer åt henne. Kloka kvinnor är monster som viger hela sitt liv åt intriger. Och mannen, han bara tiger. Ja, om han gjorde det. Men det är det han inte gör. Som till exempel vår lille charmör. Har han bara fått en kvinna på kroken springer han runt i ett enda kör och skryter med allt vad han gör. Den token. Hur kan kvinnor fastna för sådana tokar? De måste ha ovanligt lätt för att fastna på krokar, en sån sprätt. Där är ni ju! Jag söker er förgäves, för ni är aldrig hemma. Det verkar som om ödet velat bestämma att vi aldrig ska ses. Jag kommer nog igen. Vad talar du om? Hallå du där! Hur står det till med er lilla kärleksaffär? Monsieur Rasse, ni fortfarande kär? Hur långt har ni kommit? Hur långt jag kommit? Ja. Ingenstans än förra gången hade kommit korpkrax i näktergalsången. Nej, men så tråkigt. Hur så? Hennes herre, eller snarare ägare, har återvänt från sin resa till landet. Om ingen annan vet om det här mellan Agnès och mig så vet det sannoliken han det. Hur har han fått reda på? Det vet jag, men tyvärr är det så. Jag tänkte alltså att jag skulle göra min dagliga visit och så kom jag dit. Och allt är som förbytt, som från vår till höst. Tjänarna har ändrat både uppsyn och röst. Och en av dem ropar bara gå. Jag förstår inte hur det kan vara så. Det var som om de helst av allt ville slå mig och pang! Stod dörren igen, mitt framför näsan på mig.
Mitt framför näsan på den. De måste ha fått snurren. Ja, och så ville jag tala med dem genom dörren. Ja. Men vad jag än sa så skrek de som galningar. Han har förbjudit, gå! Det hjälpte inga övertalningar. De öppnade inte för dig. Nej, jag fick gå. Och sen fick jag se Agnès där hon satt i sitt fönster. Och jag vinkade, men hon tog till samma mönster. Hon sa bara, han har kommit hem. Och rätt vad det var ven emot mig, en jättelik tegelsten. En tegelsten, den träffar väl inte? Du fick väl inga men? Bara i hjärtat. Wow! Och sådana där som det där kan förstöra. Vad har du tänkt att du nu ska göra? Ja, det måste finnas någon metod. Upp med hakan, kärlek ger mod. Och flickan, hon är kär förstås. Jag kan väl inte tro annat. Ja, men då har du fördel, lika förbannat. Då behöver en tegelsten väl inte avskräcka dig. Snarare gjorde den allt ni för att väcka mig. Ser ni? Jag tror att den där herrn för sin del, hade arrangerat det hela som ett slags gyckelspel. Och jag har fått ett slags belägg för detta. Vänta, ska jag berätta, om ni vill ersätta. Hos Agnès, som är så ren och skir, finns list. Som ett skydd mot honom, som ett slags visir. Långa stunder kan man nästan tro att hon är dum. Ja, lite dum, men sen är kärleken kan göra under. Ni vet väl att kärleken ibland på några sländkorta sekunder kan förvandla allt. Det är som om en människa plötsligt skulle få ny gestalt. Att den girige blir, ja om inte slösare precis, så i vart fall god. Den som är feg får rätt vad det är moden. En brutal människa, kanske att hon en dag sörjer att någon eller något dör. Ja, en själ med elefanthud kan kärleken ändå göra spröd och skör. Och det är väl lite grann vad som har hänt med Agnès. För det är nog sant att jag hörde hur de skrek efter mig. Det är slut. Jag känner nog kurtisörernas hemska svek. Här är mitt svar. Men kan ni tro? Det var vid stenen som hon kastade efter mig. Fäst ett brev. Ja, så blev en tegelsten ett kärleksbrev. Är ni inte förvånad? Ser ni, kärleken är rik. Om den så blir rånad. Om någonting bevisar kärlekens förmåga. Att hur den än förföljs ändå skyddar sin låga, så gör väl det här, va? Jag tror ingen kan besegra den som är kär. Och tycker ni inte det är komiskt? Jag menar som en sensmoral. Att den där svartsjuka gubbens list blev besegrad av en list som är betydligt större list. Kärlekens. Förfärligt roligt, visst. Ja, men skratta då! Skratta! Till sist är det väl ändå komiskt att den där bedagade gamla gubben som jagade mig med tegelstenar och vilda tjänare från huset på detta fantastiska sätt. Och det är någon som han trodde saknade vett har blivit förd så totalt bakom ljuset. Och att möta den där skurken som gjort mig så illa, det vore på ett sätt förskräckligt. Och det kan kanske bara en som älskat fatta. Men jag kunde nog inte låta bli att skratta, och jag tycker inte ni skrattar tillräckligt. Ja, men tänk er denne man! Jag skrattar. Det värsta jag någonsin kan. Men nu måste jag också visa er det brev där hon skrev ner allt ur sitt hjärtas innersta godhet och oskuld. Ord för innerligt ord. Ser ni, kärlekens språk är oövervinneligt. Det kan behärska en jord och riva var mur. Varför lärde jag henne skriva? Jag vill skriva till er, men jag vet ju inte hur jag ska börja. Jag tänker så mycket, och jag skulle så gärna vilja att ni kände mina tankar. Men jag vet ju inte hur jag ska uttrycka dem. Och jag är så rädd för vad jag säger. Jag har ju börjat förstå att man hållit mig i okunnighet. Och jag är rädd för att skriva något som inte passar sig. Och säga sådant som man inte får säga. Men jag vet inte vad ni har gjort med mig. Men jag känner att jag vill dö när jag tänker på vad man tvingat mig göra mot er. Och att jag skulle göra allt i världen för att vara tillsammans med er. Och att jag vore så lycklig om jag fick vara med er. Kanske att det är sådant som man inte får säga, men jag måste säga det i alla fall. Och att jag önskar av hela mitt hjärta att det inte är fel att säga det. Jag har fått lära mig att alla unga män är bedragare och att man inte ska lyssna på dem. Och allt som ni säger är bara till för att lura mig.
Men jag försäkrar er att det kan jag inte tro om er. Och jag tycker så mycket om vad ni säger att jag inte kan tro att ni ljuger. Säg uppriktigt hur det är med det här. För om ni bedrar mig så gör ni mig orätt, eftersom jag själv är utan svek. Om ni bedrar mig skulle jag dö av sorg. Svida! Vad sa ni? Jag fick bara en hostattack. Har ni någonsin hört något vackrare? Hack! Hur ondskan än försöker med list och gemenhet kan den ändå aldrig förstöra ett enkelt hjärtas renhet. Och är det ändå inte ett fruktansvärt brott att vilja förstöra någonting så gott? Att vilja förstöra en oskuld och grumla oskuldens klarhet. Är inte det det värsta man kan göra? Svaret kan bara bli ett. Men kärleken, kärleken, det vet ni, får alltid rätt. Men om ödet en dag vill låta mig möta den där bödeln, den där skurken, det där döda djuret. Ska ni gå? Jag har lite saker att sköta, dessvärre. Min herre, jag är er stort tack skyldig för vad ni gett och ger. Men ändå skäms jag inte för att begära mer så här vänner emellan. Ser ni, jag skulle vilja ha ett råd. Hur ska jag ta mig in i huset till min kära? Ja, förut kom jag in blott allt för sällan, men nu är det fullständigt stopp. Tjänarna sitter emellan. De sitter i dörren som en propp. Och säger någonting åt dem så sitter de bara stumma och kör ut med blicken. Förut hade jag anställt en gumma som kunde alla tricken och hade ett fullständigt geni när det gällde att tupera. Ja, den tiden är förbi, hon lever inte mer. Det är 4 dagar sedan hon trillade av pinn. Herre Nolf, ge mig ett råd nu. Hur ska jag komma in? Du klarar det utan mig, jag ber. På återseende, herre Nolf. När ni ser att jag är absolut ärlig mot er. Uppriktigt sagt, jag har så svårt att stå still så Emilia det är så mycket jag vill. Men framförallt att den där libertinen inte lyckas. Ni skulle ha sett minen hon gav mig nyss. Det kunde tyckas som om hon höll av mig. Efter att ha gett mig ett sånt dödligt hugg såg hon ut som om hon inte visste ett dugg. Jag såg på henne grymt så här. Men när jag mötte hennes klara, varma blick, där hon såg på mig tillbaka, kände jag på nytt min kärlekssjuka. Åh, jag ville ha henne till maka. Jag hatade henne! Jag ville strypa henne! Och samtidigt kan någon människa begripa det. Krypa för henne. Jag tänkte, må synden få sin lön. Och samtidigt aldrig har jag sett henne så skön. Hennes ögon, så oskuldsfullt blå. Aldrig har jag älskat henne så. Aldrig så. Hennes hår, hennes leende. Och jag då, som tog henne till mig helt förutseende, odlade upp henne som en sällsynt blomma i 13 långa år. Skulle jag bara ge upp henne? Jag som välft en skyr himmel av ömhet och trygghet kring dig, Agnes, som är gift med dig, Agnes. Åtminstone till hälften. Skulle jag inte bara lämna ut det åt en valp? Jag ska nog ta hans skalp. Han har en skalp och känna på min liste. Och den som skrattar först, han skrattar sist. God dag, god dag! God dag! Jag fick just höra att herr North ville göra ett äktenskapskontrakt. Jag fan med göra allt som står i min makt. Jaha, det är väl som det brukar vara. Framförallt hålla huvudet alldeles kallt. Papiren, varsågod, är klara.
Ja, ni behöver inte skriva på ett namn för en äktenskapet är helt i hamn. Jag ordnar allt. Huvudet alldeles kallt. Om jag eklaterar nu ska man skvallra överallt vad alla jävlar vet. Ja, men i så fall gör vi saken i hemlighet. Er blivande fru... Jag ska nu ordna den här saken och nu. Är maken... Ska hon emottaga? Den där kraken ska jag nog jaga från min dörr. Ja, man kan ge henne 1/3. Eller mer. Jag älskar dig, Agnes, som aldrig förr. Ja, det fordras förstås inte i lagen, men om man älskar henne är det klart som dagen att man kan ge henne mer än 1/3. Det är fel, det är hennes fel. Allt är fel. Jag vet inte vems fel det är, men allt är fel. Fel? Jag säger sant. Den blivande maken delar kakan precis som han vill med den blivande makan. Va? Jo, jag sa det att den blivande maken delar kakan precis som han vill med den blivande makan. Så enkel är saken. Det är bara det att man måste vara vaken. Om maken älskar makan, ja då kan han försaka allt som han har, precis hela kakan till förmån för makan. Men det gäller att inte tappa hakan. För här kommer nu själva haken. För saken är att om en make inte älskar sin make och alltså inte vill dela kakan med makan, ja pengar, sängar och lakan, så måste ändå kraken, det smakar, lämna till makan. Ja, så ligger saken till enligt lagen. Nej, lagen enligt lagen. Och lagen slår aldrig fel. På själva bröllopsdagen lämna till makan minst 1/3. Alltså maken till makan och maken till orättvisa. Jag förstår ingenting av den här saken. Och jag heller ingenting. Ni har befallt mig hit och ni bara grimaserar. Jag fattar ingenting. Ni kacklar som en höna. Slut på er visit. Adjö, adjö, adjö. Gå då, har jag sagt! Ja, men ni var väl ju hit för att göra ett kontrakt. En annan dag, en annan ton, herr notarie, som jag bestämmer. Jaha. Nu kan jag gissa vad skon klämmer. Det är kärleken. Har du inte beställt hit mig, min vän? Jo, men. Ja, hälsa då att jag föraktar honom sagolikt. Oho. Och betraktar honom lagligt som ett fä. Det var tråkigt det, men det ska ske, herr notarie. Kom hit, ni två! Ni är mina vänner, er båda kan jag lita på. Notarien Håll käft, trogne gamle vän, hör på. En nedring vill utsätta mig för det hemskaste svek, fånga mig i sina slämmiga garn. Och tänk på det då, mina barn. Vilken förnedring för er. Vart ni än springer den dag ni har ledigt kommer det att vara någon som pekar finger och viskar och tisslar. Deras herres heder har fläckats redigt. Se, en som viskar, en som tisslar. Rädda mig från skammen. Gud vad det med er. Amen. Ni måste se till att den där glopen inte får som han vill. Vi vet nog att hålla på moral och seder. Vart leder hans fagra tal till eder? Glöm här nera griller. Ni kan lita på oss i alla väder. Om han säger så här: alla, du måste hjälpa mig, jag är så obeskrivligt kär. Vad svarar du då? Bra. Men om han säger, du är så söt, du sötaste söta, så söt som honung. Vad svarar du? Jag säger ockrare, lockare, du är ett hasselnöt. Men du vet, det finns ingen svagare än den som är kär. Vad svarar du? Åsna! Men jag tror jag dör av kärlek om du lämnar mig utanför. Förbannat förförare som bara förstör. Det är bra. Men det här, jag vet nog vad ni vill ha. Det här har jag här i min ficka, några små guldmynt. Så där min lilla ficka. Och där får du. Så kan du dricka lite vin nu på lördag. Myntare svin, jag kunde dig mörda. Vad du inte kör. Du får mer om du gör mig till viljes och för mig, du vet, till din härskarinna. Det är mycket pengar du kan vinna, min sötaste söta. Georgette. Min herre, jag beder eder försvinna. Mig förför man inte så lätt. Det är rätt, Georgette, rätta sättet. Sen säger jag så här. Hörru du då!
Och jag slog! Nog! Ni tog mina pengar, era små svin. Gjorde vi? Det kan jag inte minnas. Var skulle de i så fall finnas? Håravin! Jo visst, vi fick betalt för kometin. Ska vi ta den igen? Nej, inte en gång till! Säg bara till så tar vi om det. Jag och Georgette. Och det är kvickt. Behåll era pengar. Men efter allt som skett är det av yttersta vikt att ni bevakar dörren strikt. Gör er förbannade plikt. Jag skulle behöva en spion som höll ett öga på den där vedersaken. Jag undrar om jag skulle be skomakaren där borta i Bon. För att undvika varje form av kurtis måste hon hållas instängd till varje pris. Rass, du är alltid en blåögd optimist om du tror att du kan lura mig. För jag känner falskspelets smarta lag. Där är ni ju! Alltid på plats. God dag. God dag. Ni måste höra om min senaste strapats. Jag gick förbi här och vad tror ni jag får se? Agnes kommer ut på balkongen. Just som första gången vi mötte varann. Jag stod precis här. Nej, där. Och jag ser henne peka och göra ett litet tecken. Dit? Nej, dit. Och visa mig en liten dörr. Den där? Nej, där. Inte där. Där bakom. Den har jag aldrig sett förr. Vadå? Nej, berätta på. Jag behövde inte vänta länge förrän hon kom nedtassande och öppnade dörren. Men knappt hade vi kommit in i hennes rum och jag tagit av mig kappan. Bara kappan. Så hörde vi hans svartsjuka steg i trappan. Knirr, knarr, knirr lät det. Närmre och närmre, det kunde vi nog höra. Och sen? Sen stängde hon in mig i sitt skåp. Herregud, vad skulle hon göra? Först gick han tyst. Knirr, knarr, knirr runt rummet en stund. Och sucka så tungt. Såg du honom? Nej. Ta det lugnt, Arnolf. Alldeles lugnt. Så gick han alltså knirr, knarr, knirr en stund. Och så plötsligt, fortfarande utan ett ord, så sparkade han omkull hennes lilla nattduksbord. Och sen klatschade han till hennes lilla hund. Och så slängde han i väggen så det bara skrall. En dyrbar liten kinesisk vas. Ja, det är tydligt att han vet. Ja, i alla fall så vet jag att det inte är lätt att bedras. Så gick han till slut. Och grät. Inte grät. Tyst, olycksbådande tyst, som han kom. Ni kysstes. Nej, så förbanne mig. Om det inte hade varit för den där skurkens besök så hade jag nog gjort ett lyckat försök. Jag vågar inte stanna. Men vi har gjort upp. Hur ska den gå till er nya kupp? Det är meningen att jag ska lägga mig här på lur. Och när ljuset äntligen släcks ska hon släppa in mig i huset. Och då ska min groende lycka äntligen slå ut och blomma riktigt. Svik inte mitt förtroende. Det är oändligt viktigt. Nu måste jag gå för att förbereda. Allting som jag räknat ut har vänt sig mot mig själv till slut. Men om jag inte har hennes kärlek ska jag ha henne ändå. Om er två, herr och Raff, ska vi allt bli två. Det är allt något komiskt över dig, lillebror, när du sitter här och anförtror ditt hjärtas lust. Ditt hjärtas ynkliga små kval till mig.
som är din värsta rival. Men du ska veta att när jag en gång kastar ut dig ur mitt hus så här ska jag bli glad. Först tycker jag att vi ska äta och sen ta en lång promenad. Jag fastar! Fastar? För en gångs skull. Men förlåt, är herr Stubbe full? Eller är det en helt nykter nytt? Tyck vad du tycker, bara tyck. Jag har viktigare saker för mig ikväll. Ert tilltänkta äktenskap har slutat med en skräll. Jag vill gärna göra mig till tolk för den uppfattningen att du inte bör lägga din långa näsa i andras affärer. Men se så, herr Stubbe börjar snäsa enligt sitt nya stånd och sätt. Har det kommit smolk i mjölken? Eller ögat? Er blivande hustru kan hända på vift. Det faller jag inte en sån där. Gift, totalt bedragen äkta man som låter sin hustru bedra sig. Det värsta hon någonsin kan. Jag tror, Arnolf, om jag får kalla er så, om så bara för ett ögonblick, att du har blivit fullkomligt galen. Jag har viktigare saker. Ja. Ljuset och malen. Men har du helt tappat dina begrepp om heder? Nederlag som människa, nederlag som karaktär. Om du är lismande eller liderlig eller girig som ett troll, det spelar för dig ingen roll, bara din hustru är trogen. Arnolf, du måste tro mig, det där är alldeles åt skogen. En människa är ju sig själv. Och om hon blir förrådd så måste hon ändå vara sig själv. Gör jag mig förstådd? Ja, det är hårt att överges, jag vet det. Men en människa är väl inte bara ett bete på en krok i en fiskrik älv. Så kan hon väl inte ses. Hon har, vad du än må säga, makt att vara klok och framförallt, Arnolf, att äga sig själv och bestämma över sig själv. Det betyder så lite hur man egentligen har det och hur otrons vindar svänger. Allt hänger på hur man tar det. Att man är sig själv och inte hatar det. Ja, du pratar och pratar. Du kan ta det kallt. Det är långt ifrån kallt. Men jag säger bara att det är ju slumpen som ger åt oss varandra. Nej. Kärleken. Och slumpen. Bli inte upprakt nu om jag säger dig att det kan finnas värre saker än att en hustru bedrar sin man. Nej du, att vara bedragen, det beror på vad man gör det till. Och ofta ska jag säga dig för det till oanat ljuvliga resultat. Man försonas, man älskar varann plötsligt igen. Jag håller på min heder. Min heder, fattar du? Jag är inte bedragen, han ger sig inte förförd. Skrattar du? Det finns många av betydligt högre börd och större rikedomar än du som fått se sig övergivna av sin fru. Ja, jag känner dem. De går där och lommar och ser så dumma och övergivna ut. Inte jag. Det är ingenting för mig. Du får det vara slut på dina löjliga läror och skämt. Så då, slut på grälet. Du är förgrymmad och vi får bestämt snart veta skälet. Men kom ihåg att den som svär att han inte är bedragen, han är där än. Åtminstone till en tredjedel. Adjö. Fel. Jag ska sätta stopp för den här affären. Alla som skett, kom hit! Sinne, det är en sak jag vill tala med er om. Ja, men så kom! Jag vet, den ljuvlig Lisa det, att ni älskar mig högt och rent, mina kära. Och ikväll, vilken ära för er. Ska ni få ett särskilt tillfälle att visa det. Ni vet han där. Ikväll tänker han tränga sig in till Agnes och slå mig ut ur hennes gunst med sin liderliga brunst och sina kärlekssånger. Men vi tre bussar, vi ska förse oss med präktiga batonger. Ni förstår, han tänker ställa en stege mot balkongen. Ja, tack herr, då vet man gången. Ja, men när han hunnit till näst sista pinnen Så släpper vi inte in henne. Nej,
utan det kräver jag av er. Ni ska bli rikligt belönade att ni drar undan stegen så han faller ner och så bara på och klån över ryggen. Så här, bara slå. En sak, så ni vet. Inte avslöja min identitet. Vad tycks om min plan? Jo, fyndigt, herrn. Fy fan. Och när det gäller att slåss så... Kan ni fullkomligt lita på oss? Här är min arm. Ja, den ser kanske lite tunn ut. Ja, är det mina båda? Tack, mina barn. Nej, jag lägger det på hjärtat. Ingenting förråda. Gå till era plikter. Dygdens Gud skåda den plan enligt vilken alla älskare borde behandlas. Inte sant? Då skulle antalet bedragna här i stan vara mycket mindre konstant. Förrädare, vad har ni gjort? Vad är bot? Enligt herrns order! Ni har farit fram som hädare, horder av vidriga barbarer. Nej, vi har bara... Bespara er varje ursäkt. Jag sa ju puckla på hans rygg. Ja, ryggen är väl inte detsamma som huvudet. Gud vet om det inte blev kluvet. Gå till sängs och glöm min oskyldiga order. Vi fick den i en dröm. Tänk om han är död. Vad ska jag säga till hans far? Jag menar till mitt försvar. Vem där? Vem smyger på min terrass? Herr Arnolf! Vem är det? Horace! Nej, vad är det för spökeri? Efter lång och trägen belägring av henne som mitt hjärta har valt har jag äntligen lyckats. Och lyckats kolossalt. Konstigt. Hur så? Oroligt. Ja, men det är något rent otroligt. Detta ska jag berätta. Men inte ett ord till någon om detta. Alltså, allt lyckades som av en ljuvlig slump. Och bara för att den där gubben var så förbannat plump. Som jag förut sa er, så var det meningen att jag skulle komma upp till henne på en stege. Jag klättrade där på stegen. Men han måste ha haft ugglor i mossen, för det stod några i vägen. Just om jag når upp till fönsterkarmen så är det någon som griper mig i armen. Och jag tyckte jag såg i dunklet där bakom gubben stå och hytta med sin löjliga gamla käpp. Jag hann inte se efter ordentligt, för pang! Gjorde jag en kullerbytta. Jag faller ned och dunsen mot marken halvt över mig. Och innan jag kommer helt till sans igen så är de över mig från ingenstans, min vän. Och slog allt vad de orkade, bara slog. Och så var det plötsligt dödligt tyst. Och jag är säker på att de trodde att jag dog. Allt nog. De började på att anklaga varandra. Det var du som gjorde, skrek hon. Nej du, skrek han. Nej du, nej du, nej du, nej du, nej du, nej du. Och så hördes en knarrig stämma kraxa. Stopp! Det kan du gissa vem. Han är nog död, sa han sådär knarrigt. Men det är ett under hur det har gått till. Och sen var de så rädda så de sprang in igen. Allt nog. Jag beslöt mig för att stiga upp. Och jag visste att jag aldrig ska kunna förlåta den där. Men då, i dunklet, får jag höra någon gråta. Kan ni gissa vem? Agnes! Agnes! Hon står där invid mig som vid sin älsklings bår. Ser ni, de upprörda rösterna hade väckt henne och ljudet av slagen mot min kropp förskräckt henne. Och ju mer hon ligger där i sin säng och hör, desto mer blir hon övertygad om att jag dör. Och där står hon nu och känner hur hennes hjärta krossas. Ja, då kan ni förstå hur glad hon blev när hon märkte att jag var död bara på låtsas. Hon faller i mina armar och säger så här: Jag vill bli din maka. Och jag går aldrig mer tillbaka in i huset till honom där. Aldrig mer. Ja, ni ser. Hon svär och lovar. Och lovar och svär att hon tillhör bara mig. Med kropp och själ. Ja, vad jag skulle kunna
utnyttja henne nu i hennes förtvivlan och hennes gråt. Men jag älskar henne ju. Jag vill henne väl. Ta hand om henne, Ranulf. Förlåt? Inga diskussioner. Det här är inte tidpunkten då man börjar gräl. Ta hand om henne då. Härbärgera henne över en natt eller så tills jag har hunnit klara ut en del detaljer. Sen är Ranulf, jag hör inte till de kanaljer som utnyttjar oskyldiga flickor. Hon är ren och ska förbli det tills vi blir gifta. Och ni vet lika väl som jag att om man ser en ung man och en flicka tillsammans utan förkläde så vill folk gärna ge den en fräckare betydelse och lägga mer i den än det egentligen finns. Säg inte nej när jag ber. Och jag vill att hon ska bo hos er. För på er kan jag lita och tro. Det får väl bli som ni vill. Jag tackar himmelen, säg. Jag försäkrar, ingenting gör mig större fröjd. Ja, ni är en världsman. Jo. Ja, ni förstår att både värdesätta och förlåta ungdomens vildhet och hetta. Jag har en tjänare som väntar med henne här bakom huset. Nej! Ta inte fram henne hit i gryningsljuset. Tjänarna kunde se oss och börja prata och då ve oss. Nej, det är bättre du för henne till en mörkare gata där ingen ser er och ingen hör er. Jag väntar här i allén. Ja, ni har rätt. För hennes ära ska hållas ren. Ja, ni vet precis vad som passar och inte passar. Vi gör som ni sagt. Kom, vi tassar in i den mörka allén. Pardon. Herre Ranulf, ska jag lämna henne i ert förvar. Herre Ranulf, jag betraktar er som min ställföreträdande far. Vilken obeskrivlig tur jag har. Han räknar ut det, han planerar, han tror han förstår henne. Men jag som fostrat henne, det blir jag som får henne. Så, min älskling, inte vara orolig. Jag ska föra dig till ett ställe där du kan vara säker. Det verkar som du trodde att jag skulle föra dig till ett fruktansvärt ställe. Se så, detta är vår bästa vän i detta land. Men se så, ta hans hand. Går du? Jag måste. Man får inte se oss tillsammans. Och jag kommer att längta så jag kan dö. Och ännu mera jag. Adjö. Jag dör utan dig, det är sant och visst. Utan dig är livet trist. Nej, för om det var sant då stannar du här. Du vill väl ändå inte förneka att jag är kär? Du älskar inte hälften så mycket som jag. Låt bli att dra. Men han tycker platsen är riskabel. Kära Agnes, detta är en gammal farbror. Så amabel, så ömsint för våra intressen. Följ med honom nu, annars blir han så ledsen. Men följa så där en obekant. Du kan vara lika trygg som om han var din tant. Trygg är hos dig, din lilla Agnes. Vi ses. Åh, det blir som jag sagt, jag kommer att dö. Adjö, min älskade. Adjö. Som tur, nu är hon i säkerhet. Jag tror jag ska ta mig en liten lur. Kom. Jag ska ta er med till ett hus där ni får vara riktigt i fred. Jaså, du känner igen mig? Du verkar inte särskilt glad att se mig. Det får till att skrika. Han har hunnit för långt bort. Agnes, din oskulds- och ärlighetstid blev bra kort. Nu har du lärt dig luras, ljuga, svika ditt liderliga stycke, ditt skarn. Det var inte länge sedan du trodde att barn kom till världen genom örat. Du som tar emot älskare om nätterna ger fan i att skilja på fåren och getterna. Vem som helst kan du ta emot med ditt liderliga pladder. Sen är det bara att skaffa en fadder för resultatet av frökens kärlekshandel. Jag trodde jag lärt dig levnadsskick och vandel, men har du lärt dig lättsinnighet ska du få känna på hatet.
Var har du lärt dig bedra? Var? Svara mig, ge mig ett svar. Varför skriker ni åt mig? Förlåt, det kanske jag inte borde. Jag ser inget illa i det som jag har gjort. Ge sig iväg med en främmande karl, är det riktigt och rätt? Ja, men vi skulle ju gifta oss med varann. Och det var det enda jag jämt fick höra att en fattig flicka raskt måste göra för att skydda sin ära, minsann. Då var det jag som stod på lut. Det trodde jag du fattade till slut. Och rass är mycket mer i min smak. Ja, det börjar bli oanständigt uppenbart. Och er uppfattning, min herre, för att gå rakt på sak, om giftermål. Den kommer mig att känna mig som om jag besteg ett bål. Och det vill jag inte. Men när Horace talar om äktenskapet, se mig, då vill jag. Du älskar honom förstås, den där. Ja, jag älskar honom. Slyna, det vågar du säga mig, mitt uppe i synen. Ja, jag älskar honom. Sånt där. Ja! Ni har lärt mig att tala sanning. Och det här är sant. Sant och sant, men är det rätt? Rätt och rätt. Och Horace har lärt mig älska på ett särskilt sätt. Jag har i varje fall aldrig känt någonting likadant. Och jag frågar inte hur eller när eller om. Han bara kom. Och rätt som det var det hänt. Såna otuktiga känslor ska man kväva. Förstöra det som är vackert. Det kan inte kräva. Men förstår du inte att du sårar mig, lilla fågel? Vad har jag gjort för illa? Visst, om man blir bedragen är det väl meningen att man ska skratta. Säg mig uppriktigt, Agnes. Älskar du mig? Er? Mig? Nej. Kan inte fatta varför jag inte skulle duga lika bra. Ja, men ni vill väl ändå inte att jag ska ljuga? Är det min Agnes? En fjolla med svar som vet mer i allt än den visaste kar. Hör nu, min lilla fröken Esprit, tror du att jag fött och fostrat dig i 13 långa år utan att kräva någonting för det? Ni ska få igen vad ni lagt ut, det har han sagt. In till sista öret. Han kan inte betala den tacksamhetsskuld du är skyldig mig. Den skulden bör. Jag vet inte om jag har så värst mycket att tacka er för. Har jag inte uppfostrat dig? Uppfostrat? Nej! Nej, förlåt mig. I så fall till att vara så dum och så lite bildad att jag varit på väg att bli helt förvildad. Och hörde med folk, då skulle de skratta åt mig. Jag skäms när jag tänker på hur lite jag kan. Jaha. Jaha, först ta en sån där kortisör till man och så lära sig. Jaha. Och sedan? Och han har lärt mig så mycket redan. Jag har honom så mycket att tacka för. En sån förolämpande kyla, jag skulle kunna slå dig. Jag skulle kunna ge dig en örfil för det. Om ni vill det så gärna så gör det. Kan inte. När hon ser på mig så där är sanningen den att hon kommer med gamla ömhet igen. Jag kan inte jag. Att man ska vara så oerhört svag. Konstigt med kärlek. Alla vet ju att kvinnor, det är ingenting att ha. Kvinnor, de säger nej och menar ja. Kvinnor är farliga, dumma, koketta. De trampar hur som helst med sin lilla fot på det rätta. Ingen hänsyn, ingen samvete stör dem, ingenting gör dem, någonting. Frågar aldrig varför, frågar aldrig hur. Ändå kan man göra allting för dessa djur. Agnes, här står jag har ingenting att hata dig med. Förrädare, jag älskar dig. Låt oss sluta fred. Jag kan försaka allting. Bara du älskar mig tillbaka.
Jag vill så gärna. Men vad ska jag göra? Ja, du kan om du vill. Nu ska du få höra. Hör hur jag suckar. Hör. Se min döende blick. Se min sorgliga själ. Känn mitt hjärta. Mitt hjärta står stilla. Jag dör. Men allt det här måste väl slå dig med häpnad och få dig att förstå hur mycket jag älskar dig. Lämna den där spolingen nu och kom till mig. Hans makt över dig är bara trollkonst och magi. Ni två kan aldrig bli lyckliga, men det kan vi. Nu kommer du hit här och gör som jag sagt! Yes, lilla. Jag vet att du vill vara fin och elegant. Om du stannar hos mig kan det bli så intressant. Jag ska äta dig, smeka dig, sköta dig. Natt och dag, dag och natt, leka med dig. Kili. Mata din lilla katt. Och du får göra precis som dig behagar. Bara att du stannar hos mig så gäller inga lagar. Du får... jag säger inget mer, men du förstår. Åh Gud, hur långt kan kärleken föra en man? Stanna! Stanna hos mig! Vad ska jag göra för att bevisa min kärlek? Ska jag krypa? Ska jag gråta? Ska jag raka av mig håret? Ska jag skrika? Jag strö salt i såret? Jag står på huvudet? Jag tar mitt liv. Jag gör det. Om du vill. Säg bara till. Jag ber er sluta. Mitt hjärta förblir kallt. Och Rass hade sagt mer än ni med ett enda ord. Jag sa, du säger det. Då ska jag nog fan svara med samma mynt. Du ska bort från stan. Stöt bort mig nu. Jag ska hämnas och hämnas nu. Om några timmar ska du lämnas tillbaka till klostret där man kan ta hand om sådana som du. Det här kan nog kännas liksom lite bespikat, men vi måste tala om att fröken Agnes, hon har helt enkelt rymt med liken. Nej då, hon är här. Ta henne med till mitt innersta rum. Där tror jag inte han letar för ohängd är han, men inte dum. Bevaka henne noga, la, gamle vän. Släpp henne aldrig med ögonen. Jag ska leta reda på en säkrare plats att spärra in henne på. Hallå! Jag beställer en vagn! En tripp ut på landet ska vara den fröken till mycket gang. Kanske hon glömmer, eller också glömmer han det. Herr Arnolf! Det vackra kärleksbandet har slitit itu brutalt. Agnes och jag måste skiljas. Åh Gud, så olika sparnar har malt. Kan ni tänka vad som har hänt? Det är som uttäckt av själva fanen av vad som är djävulskt intelligent. Min far har oväntat kommit till stan utan min vetskap. Jag visste ingenting, jag låg och sov. Och så plötsligt stod han där. Medan jag låg och drömde om den jag är kär. Och han skakade liv i mig. Och sen sa han helt torrt: stig upp nu, Vasker. För jag har lovat bort din hand till en tös. Och tilla kort att hon är dotter till den där amerikanen jag nämnde om igår. Ni kan tänka er orkanen av fred och smärta i mitt arma bröst. Det finns ingen återvändo, det finns ingen tröst. Far och den där Henrik har gjort upp om hela saken. Och Gud att jag somnat evigt. Men så blev jag plötsligt vaken. Jag klädde raskt på mig och rusade hit. Först slog det mig: snart kommer far till er på visit. Och jag ville förekomma. Och herr Arnolf, stor dyre vän, ni som hjälpt mig och stött mig igen och igen.
Jag ber er i kraft av mitt hjärta som bankar för Agnes att ni ska få honom på bättre tankar. Inte ett ord om min ljuva förbindelse, men lirk honom ur hans fruktansvärda förblindelse. Man får inte gifta bort mig mot min vilja. Han får inte skilja mig och Agnes åt. Lägg ett ord för mig. Visa listighet. Så gärna, så gärna. Jag visste att herr Arnolf inte svek. Han är mer än en far. Säg att jag är för ung, vad som helst i försvaret. Att jag inte är man för att jag inte... Säg vad ni vill. Shh, snart kommer han. Hitta på allt ni kan, ni förstår. Lugn, jag är inte född igår. Herr Stubbe måste snart vara här. Låt oss sätta oss där. Ja. Kryssalt. Vi två är från början vänner. Så fort jag såg er kände jag igen er. Ingen tvekan. Rätt på som vi säger hemma. Inga finurligheter och frågor. Det måste vara min svåger, sa jag till mig själv. Och säger jag någonting så måste det stämma. Kryssald är bror till min dyrkade dotters avlidna mor, min hustru, som jag höll så gränslöst kär. Tänk, mina vänner, om hon hade fått vara med om det här och få se det gamla landet igen och alla det sina. Men det blev inte så. Jag såg henne tvina bort och dö. Det var som ett slags hemlängtans slotter. Ja. Allt kött är men så jag tröttar er. Jag ska fatta mig kort. Det beror Kryssald på er om jag ska skänka bort vår kärleksfrukt, min älskade dotter, till Orontes son. En yngling som jag tror med ordning och tukt. Jag och Oront vi vill det. Men vill inte ni så säg bara ifrån. Menar ni allvar eller hån? Jag kan inte tänka bättre man åt henne än Orontes son. På nu, bara på nu. Herr av Stubbe. Herr amerikan. Och rå. Arnold. Vad jag är glad att se. Det är en särdeles anledning som jag gör visit. Jag vet. Vet ni? Ja, det är ingen hemlighet att er son har vägrat gifta sig med den utsett till hustru åt honom. Han har visst någon annan på hand. Och jag säger er, låt honom inte bryta det heliga band som binder en son vid hans far. En faders auktoritet bör gå före hans sons, som ingenting vet. Bör gå före hans sons, som är svagare. Han ska gifta sig som ni har bestämt. Ingen eftergivenhet. En sån förbannad gubbe! Ja, det är jag, herr Arnolf av Stubbe. Och där är du, Oras, som också vet att bedra. Herr, nu är det verkligen er tur att försöka hålla fröken Agnes i bur. Jag vill dö! Ert lilla bygdemönster har vi tröttnat till slut. Så fort hon ser ett fönster vill hon hoppa ut. Jag vill dö! Jag vill också dö! Var inte ledsen du, så du i en kö går den som står före först. Störst är smärtan hos den som förlorar allt han har. Ja, inte väl din olycka så blodig, du har ju din ungdom kvar. Men du var kan hända lite övermodig. Så, min söta lilla mö. Här är din älskade, säger adjö. Kyss honom på kinden. Ja, jag vet att det inte är roligt, men livet är inte alltid lika soligt. Man får inte alltid som man vill. Går du ifrån mig? Vad ska jag svara? Vad ska jag ta mig till? Prata då! Puttra på, mina små! Låt mig vara hos honom. Det här har vi svårt att förstå. Jag kunde förklara, men jag måste tyvärr gå. Åh nej, stopp, herr av Stubbe. Egendomligt falla ödets lotter.
Agnes är dotter till den ljuva Angelique i hennes äktenskap med Henrik. Ja, min syster ingick äktenskap i hemlighet med Henrik. Och för att ingen skulle veta det och sprida hemligheten om det kära bandet så lämnade vi ut den lilla på landet. Men ingenting gick mig väl i hand. Jag måste lämna mitt fosterland. Och efter många mödor där på andra sidan havet kom Henrik tillbaka och började leta. Efter mitt barn, för inte kunde jag veta om det levde eller var begravet. Jag fann den lilla gumman, hennes fostermor, och hon sa mig att hennes nöd var så stor att hon tvingats lämna barnet till en herrekar som, det försäkrar jag, varit så snäll och rar. Och nu, här står mitt barn. Äntligen har jag funnit det. Vore det krig, min vän, så har ni vunnit det. Arnolf, jag förstår nog hur du känner det. Far! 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 Ni ska veta att den sköna brud som ni valt ut är just hon som jag lärt mig älska förut. Horace! Agnes, min brud! Alla är lyckliga, utom en. Det är kanske felet. Ser det inte lyckliga ut? Men sorgen kan också vara en vän. Godnatt, mitt herrskap. Slut på skådespelet.